Hej hej och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag är inte en så jätterolig video. Jag ska prata om vad som hände med den här tävlingen som egentligen skulle varit och skulle komma ut på YouTube. Ja, så jag tänkte prata om den. Och ja, det som hände var att alla var i lobbyn, eller många som skulle vara med var där. Vi var typ 6-7 pers. Sen gick vi in, skulle köra en hide and seek. Jag skulle gömma mig någonstans i Battle Lab. Och de andra skulle försöka hitta mig. Och så från ingenstans kommer två random människor in. Kommer in, dödar alla, förstör. Så jag raderar det klippet av tävlingen. Sen blir det... Vad blir det sen då? Vänta, jag måste bara tänka lite. Ja, jag minns inte helt vad som hände efter det, men det var ganska länge sedan. Det var typ en... Vad blir det? 2 veckor sedan. Ja, ni kanske trodde jag dolt minne då. Ja, det har jag lite, men... ja, vi körde typ... Some Wars. Efter det minns jag. Och där... vi gjorde bara det för kul, tror jag, för att... Det kom in en ny kille som förstörde allting, dödade alla. Ett fullkomligt sweat. Och ja, det var svintråkigt. Alla pratade, alla bråkade. Jag redigerade det klippet också, för att jag trodde det skulle vara fett dålig YouTube content. Och efter det blev det en till hide and seek när jag skulle gömma mig. Men då hade redan typ många leftat för att dragit, för att det var dålig, ett dåligt engagemang eller vad det heter på min sida. Och det var bara rent kaos, kan man säga. Så vi gick in i en ny Battle Lab. Och så började plötsligt, det de skulle göra är hitta mig och döda mig. Men så dödade mig 3 gånger, skulle vinna. Och det som hände var att alla förutom en började teama och döda. Det var typ 4 personer teamade på en och dödade han hela tiden, vilket var helt fusk. Och ja, vände efter det då. Så vad som hände var att jag bytte det till de team som fuskade och teamade, för att de inte skulle döda mig och få poäng. Och sen dödade han som ensam mig 3 gånger. Och egentligen ska han vunnit, men då när vi går till lobbyn igen, då håller de 4 på timmar, säger att en av deras team dödade mig 3 gånger, fast de kunde inte döda mig eftersom att jag var i deras team. För jag tänkte synd om han som vet du, var ensam. Så han dödade mig 3 gånger, vi går till lobbyn. De som teamar håller på och bråkar om att en person vann typ hela tävlingen av en dum anledning, fast han fuskade typ. Han dödade mig inte 3 gånger, han dödade mig 2 gånger. Och av någon anledning tillåter jag det, av en korkad anledning. Så att han vinner, fast han fuskar helt och hållet och ljuger rakt upp i mitt ansikte. Och han som egentligen borde vunnit ljuger också åt. Fast han kunde inte säga något, för han skulle gå iväg och göra någonting. Så det var 4 kvar, eller 3 kvar mot mig. Och ja, jag blev typ påtvingad att gifta den personen ett skin han ville, även om han inte alls förtjänade det. Han bara fuskade med sina kompisar. Så ja, det var tävlingen. Jag vet inte om jag någonsin kommer göra den igen eftersom det var helt kaos. Alla bråkade. Ingen var överens eller någonting. Även om jag ens ska fortsätta köra Fortnite. Det är bara massa... Eller jag kommer troligen köra Fortnite, men... Försök att undvika att gifta folk, för att de blir helt galna, ljuger och fuskar och sånt. Ja. Tävlingen gick helt kaos. Och jag är väldigt irriterad på att alla håller på att fuska och kommer in och död och sånt. Och ljuger rakt upp i
mitt ansikte. Ja, ni fick ni i alla fall reda på vad som hände. Och om andra människor säger till er att det inte är sant, så det här jag sagt nu är 100% sant. Och ni kan fråga han som egentligen borde vunnit, om ni känner honom eller något, så ja, jag vet inte om jag någonsin kommer göra det här igen, men kanske. Och om det blir igen, snälla, ljug inte, för jag filmar allting och jag hör om ni ljuger och jag ser om ni dödar någon. Så ja, det var tävlingen 2020. En av de sämsta upplevelserna kanske i Fortnite-historia för mig. Ja, men tack för att ni tittade och hej då. Det här videon kommer vara så irriterande att göra.